fantastiske assistent. Ta dere, gi dere sånn en gang! Og vi sammen håper vi skal få det riktig kul her med oss. Og vi skal innlede denne forestillingen. Balansene på stolen. Tale, du klar? Bra, nå kjører vi! Vi börjar med gott och stolen så där. Och så tar jag av mig fracken för den här. Den har alltid varit i samtalen. Pass på. Stopp! Tack för oss på tagen båda. Oh my god! Vi gör så här, jag ställer mig upp. Så får vi en stol till. Tack för att ni tar den. Pass på. Vi tar den stolen, vi sätter den där. Då får vi ännu en stol av oss talen. Tack ska du ha. Säger Noah på. Nu är vi på toppen. Oj! Oj! Oj!
kallar. Ibland lyckas jag, ibland lyckas jag inte, men för det mesta så lyckas jag inte, men pass på, gör ett försök. Okej, sikret! Ungefär där vi då, så jag tar några steg tillbaka,
Världens minsta. Ja, vi tänker på en ting till. Världens minsta.
Sure.